Tack för filmklippet igår. Vad? Fick du filmklippet? Nej, jag kan få någon bättre med kameran. Det är killen igår. Ja. Det var starkt, det är fint. Ja, otroligt. Ja, otroligt. Okej. Välkomna, kom in! Nej, det var inte det. Det var det. Men så har jag ju filmstyrket på spridningen. Mm.